Klockan var strax före 02 när larm kom om en lastbilsolycka på E6an Östersundsbron. I halkan så skulle en lastbil ha ställt sig på tvären. En mardröm för många, men när räddningstjänsten kom fram så hänger lastbilen nästan över räcket på bron och ner finns ett stup på 48 meter. Fören ska klara sig mirakulöst. Det var mycket halt på platsen och E6an norrgående var avstängd under räddningsarbete och bärgning.